fantastiskt midsommarhelg. Börjar idag torsdag. Haft en riktigt bra morgon. Mycket vind. 13-14 sekundmeter väst-nordväst. Perfekt för Appelviken. Ser riktigt bra ut hela helgen. Framförallt lördag, söndag, måndag. Så det är dags att ta sig ner till Varberg om ni inte har de planerna redan. Sen kör vi midsommarrea på söndag mellan 16.00 och 20.00. Den får ni inte missa. Massa härliga erbjudanden. Och sen blir det surf både innan och efter det. Nu drar vi ut kör igen.